hjärtligt välkomna på gudstjänst igen. Det är riktigt kul att se alla som är här. Och jag vill hälsa välkommen till alla som kollar hemifrån på YouTube. Ni är hjärtligt välkomna också. Vi har en fullspäckad gudstjänst framför. Vi har stort lovsångsband. Vi har Roland från Älska Norrland som ska predika för oss. Välkommen Roland och välkommen Rickard också. Men vi ska börja med att lägga gudstjänsten i Guds händer. Och sen så ska vi sjunga en psalm tillsammans. Men vi börjar med att be. Så tack Herre för att vi får samlas ännu en söndag inför ditt ansikte och i ditt namn för att upphöja ditt namn. Jag ber verkligen att predikan, de ord som talas ska få träffa människorna som finns här inne och som sitter hemma och kollar på den här gudstjänsten. Jag ber att alla ska få ta med sig någonting av dig med sig hem efteråt. Jag tackar Herre för att du alltid är med oss. Och för att du leder oss. Och för att du har en plan för varenda en av oss. Jag ber att du visar den planen tydligt för oss. I Jesu namn vi ber. Amen. Men då ska vi börja med att sjunga en unison sång tillsammans. Och Lilian spelar orgel. Psalm 578 i psalmboken. Ställ er upp så ska vi fortsätta att lyfta upp namnet Jesus.
tillsammans med det heliga. Ja, Jesu ansikte ska se. Den här förmiddagen, ära dig. Även om omständigheterna i världen ser påverkade ut, så kan vi lyfta upp ditt namn, för vi vet att det namnet står över alla andra namn. På dig min Gud förtröstar jag, när oro skymmer min morgon. Svårigheter omger mig, då är jag trygg. Så är jag ändå trygg hos dig. För jag vet att du aldrig lämnar mig. Är det omger mig.
mäktig Gud, göra Hallå, hallå. Kom, ska vi gå in lite grann? Så,
Nu står jag här för att nu är det ju dags för kids, barnkyrkan, eller hur? Äntligen ska vi få gå in till våran gudstjänst och ha fest där inne. Det blir fantastiskt. Och vet ni vad? Idag ska vi prata om en liten kille, jag vet inte, han kanske var lite större än dig, som fick en kappa av sin far, en jacka. Och på den var det säkert massa fina färger, tror ni inte? Men han hade ju lite bröder också som inte var så snälla mot honom. Ni ska få höra vad de gjorde med honom. Det kommer ju bli superspännande, eller hur? Men jag skulle också vilja informera om barnkören som börjar imorgon. 17.30 på måndagar varannan vecka så kommer vi att börja med en barnkör. Det kommer bli fantastiskt och vi längtar så mycket att få samlas tillsammans igen. Eller hur? Så, vi vill välkomna alla barn som är mellan 4 och 10 år till barnkören imorgon 17.30. Men nu ska vi gå ha lite fest, eller hur? Så roligt att få vara i Sundsvall. Rolle heter jag. Ja, jag föddes egentligen med namnet Roland. Men Roland betyder landets stolthet och ära. Och därför så känns det lite enklare att få titulera sig Rolle. Har man inte så mycket att försöka leva upp till. Att jag står här idag, det är faktiskt ganska mycket Sundsvalls pingstförsamlings ära. Därför att när jag var 13 år så var jag med om en mycket svår olycka. En sprängolycka som gjorde att jag sköt bort bland annat 2 fingrar på den här handen. Jag låg på regionssjukhuset i Örebro i en månad. Och när min farmor fick höra om det, hon bodde i Hudiksvall, så ringde hon till sin syster Karin, som var medlem i pingkyrkan i Sundsvall, och sa: nu måste du hjälpa mig att be för mitt barnbarn. Han ligger svårt skadad på sjukhuset i Örebro och håller på att bli blind. Och Karin, som var medlem i den här kyrkan, jag minns inte vad hon hette i efternamn, men hon samlade några utav sina bönevänner i den här kyrkan och ropade och bad för mig. Och vet du, ett mirakel skedde. 13 år gammal så blev mina ögon helt helade och friska. Så vet, jag var själv inte en personligt kristen på den tiden, kände inte Jesus, gick aldrig i någon kyrka, hade liksom inte den grejen med mig i min uppväxt sova. Utan det kom lite senare i livet, jag kanske återkommer till det om en stund. Men hennes bön och vänner i den här församlingen gjorde skillnad för mitt liv. Så du vet, nu är jag 58 år, jag var 13 år då. Jag har sett som en örn i hela mitt liv liksom från den dagen. Det är helt otroligt. Ja. Nu är det lite så här ålderdomsförändringar, så man behöver lite förstoringsglas här när man ska se texten. Men det är inget kopplat till det som hände när jag var 13 år. Så tack om du lever och fanns med och känner Karin som fanns på den tiden. Ja, men nog om det. Jag jobbar för Älska Norrland. Vi har ju 80 pingstförsamlingar här uppe i norr, ifrån Sundsvall och upp till Kiruna. Och vi tillsammans, vi har ett nätverk då som heter Älska Norrland då. I det här nätverket så träffas vi varje augusti månad i Övik till en arbetskonferens, som vi kallar det numera.
Där vi försöker att tillsammans fundera, vad kan vi som församlingar göra som nätverk för att stärka liksom arbetet här uppe i norr. Och det har fötts en hel del olika saker, bland annat några saker som ni i Sundsvall har varit med om. Vi gjorde en omstart och församlingsplantering i Arvidsjaur där ni har varit med och stöttat det arbetet. Och vi jobbar där fortfarande, jag sitter själv i styrelsen för det jobbet. Och igår så hade vi i förrgår hade vi en samling där med 25 stycken människor som kom till kapellet, nya människor. Utav de här 25 så är det 4 som är medlemmar i församlingen där uppe. Så vi når nya människor där nu och det känns jätteroligt. Så tack för att ni är med och stöttar en del insatser. Vi har jobbat med omstart i Kiruna, jag var involverad där också. Och vi jobbar med Lappis och planerar det för fullt nu så att till sommaren så blir det en fysisk konferens igen. Och visst åker ni på Lappis, det är ju bara ett stenkast ifrån Sundsvall, eller hur? Det är ju inget för en norrlänning. Mm. Och vi jobbar mycket med andra saker, teamträningsskola, bibelskolor och olika saker. Så att det känns jätteroligt att få det här nätverket. Och så för 2 år sedan så ungefär så väcktes en idé. Tänk om vi kunde ha någon anställd i det här nätverket som reste runt och inspirerade, uppmuntrade och framförallt små församlingar. Och så föll lotten på mig. Man ska ju ha otur någon gång i livet. Så att, eller också drog jag högsta vinsten, jag vet inte. Men 1 augusti i alla fall så har jag gått in i den här tjänsten. Efter 14 år då som föreståndare i Skellefteå, där Tommy kommer ifrån. Ja. Så jag försökte också liksom bygga upp de ruinerna som fanns där i Skellefteå. Ja. Och ja, det har väl gått så där. Så det är jag är gift med Britt-Marie. Vi har 3 vuxna flickor, vi har 5 barnbarn, 1 kanin och 100 akvariefiskar. Mm. Så nu vet du, och jag håller inte på Timrå tyvärr. Så nu vet du det mesta om mig. Mm. Den här helgen så har jag rest runt och lite grann och jag har min gode vän Rickard med mig från Pingst och han ska få berätta lite senare vem han är. Men vi har varit på en liten, jag vet inte, får man säga turné, men en liten resa i alla fall. I torsdags var vi i Timrå, fredags var vi i Junsele på förmiddagen och på kvällen så var vi i Graninge. Igår hade vi 3 möten i Fränsta på lite olika så här. Också idag här i Sundsvall och ikväll i Resele. Och sen bär det hemåt. Ja, och så är det badminton imorgon. Får man vila ut lite med 2,5-3 timmars badminton. Det känns väl bra. Ja, hörni, går det bra att jag predikar utan slips eller? Ja? Är det okej? Okay? Alltså jag hörde här från söndagsskoleinslaget om de här som blev avundsjuka för att han fick en jacka. Hörde ni det? Mm. Jag hörde om den här pastorn som fick 2 slipsar av sin svärmor. Och så skulle svärmor komma på besök och då tänkte den här pastorn, nu ska jag ta på mig en av de här slipsarna så att hon blir jätteglad. Så han gjorde det och knöt en jättefin knut så här och så kom svärmor och så sträckte han på sig lite så att hon verkligen skulle se att han hade en av hennes fina slipsar och svärmor hon satte ögonen i honom och tittade på slipsen och så sa hon, jaså, den dög inte den andra. Mm. Så därför tänkte jag, jag tar ingen slips. Så behöver ingen fundera, varför har du den eller varför har du inte den. Mm. Hoppas att det går bra. Jag ser ju Tommy är ju slipslös också. Så att, mm. Hörrni, jag vill ta oss med ifrån ett bibelord ifrån 1 Johannesbrevets 5 kapitel. 1 Johannesbrevets 5 kapitel. Nu är jag befriad ifrån klocka för att mitt batteri har stannat. Jag har en klocka där, ja. Ja, men just det. Mm. Det var en pastor som var och predikade på ett ställe och så höll han på så länge. Och han sa till slut så här, ja, sa han, jag har totalt tappat tiden. Jag vet inte hur länge jag har hållit på, sa han. Då var det en farbror som sa så här, du, det sitter en almanacka där på väggen. Ja.
Men så länge ska vi inte hålla på, så ni behöver vända blad på den. Utan, Hörrni, första Johannesbrevets 5:e kapitel, vers 13. Detta skriver jag till er för att ni skall veta att ni har evigt liv. Ni som tror på Guds sons namn. Detta skriver jag till er för att ni skall veta att ni har evigt liv. Kan man veta att man har evigt liv? Ja, tydligen kan man det. Innan jag blev en kristen, jag var 18 och ett halvt år när jag kom till tro, så tänkte jag att ordet tro, det betyder ungefär att inte veta. Jag tror att tåget kommer klockan 12. Men idag kan man ju inte veta om SJ liksom, eller vad det nu är som kör, håller. Jag tror att brevet kommer imorgon. Men idag kan man ju inte veta med ett visst företag som levererar. Och nu är det ju dessutom bara varannandags utdelning, så här i alla fall hemma hos oss i Skellefteå. Ja. Jag tror att när trafikljuset visar grönt så är det okej för mig att köra ut i korsningen utan att krocka. När du kom in i den här kyrkan så trodde du att när du satte dig på bänken så kommer bänken att bära dig. Eller hur många utav er kröp ner under bänken och tittade, är det någon spricka här i skivan? Eller hur ser det ut? Nej, du satte dig liksom i tro på att bänken bär dig. Så, men du kan ju inte riktigt veta, eller hur? Det kan ju vara en spricka där. Så där levde jag med ända tills jag blev 18 och ett halvt år. Att inte riktigt veta. En osäkerhet. Men sen då när jag kom till tro och kom in i kyrkans värld, så fick jag höra att ordet tro kan betyda någonting annat. Att ordet tro kan betyda förtrösta. Att lita på att jag med hela min tyngd, vikt, kan luta mig mot någonting som är tryggt och där jag vet att det bär och håller. För inte så länge sedan så var jag i en liten församling, och jag reser ju nu i de här 80 församlingarna, och du vet, det är allt emellan en medlem till 1200 medlemmar. Så ser det ut i Norrland. Vi har en församling i Norrbotten som har en medlem. Men det var inte den, utan jag var i en annan församling där de har 3 medlemmar. Och jag var med på deras årsmöte. Och då när vi ska be, så ber en gammal kvinna där, 89 år. Och när hon bad så berörde det mitt hjärta lite grann så här. Hon bad ungefär så här: gode Gud, tack för min frälsning, och jag ber och jag hoppas att den håller. Och sen i fikat så satt jag och pratade lite, och så visade sig att hon hade varit en kristen i stort sett hela livet. Och ändå, 89 år gammal, så är hon inte riktigt säker. Håller min frälsning? Kan jag riktigt lita på? Och jag har mött det här förut också. Ibland när jag varit på sjukhusbesök, mött gamla människor som är på upploppet, så har man fått en nöd i sitt hjärta och man har funderat, räcker min frälsning? Och så smyger det sig in liksom någon osäkerhet över min tro, över vad jag äger, över har jag verkligen, kommer jag till himlen? Och jag skulle vilja idag
få uppmuntra dig med att säga, vet du att du och jag, vi kan vara förvissade om att vi kan ha evigt liv. Därför att Hebreerbrevets författare talar om att tron är grunden för det jag hoppas på. Och hör, en fast tillförsikt om det jag ännu inte ser. Ja. Har ni fantasi? Ingen här. Jo, det var en som har lite fantasi. Ja, det var roligt. Ja. Då ska jag fortsätta att prata lite till dig. Mm. Kan ni andra koppla av en stund? Ja. Mm. Nej, men, kan ni ha lite fantasi och tänka er att det här är jag? Går det? När jag var ung så sa min mamma, du är så mager och smal så du kan leka kurragömma bakom ett järnspett. Ja, jag var lika lång då men vägde 30 kilo mindre då än vad jag gör nu. Mm. Och jag är ju smal nu, eller hur? Och smärt. Ja. Men då var jag som en... Men kan ni tänka er att det här är jag? Mm. Och jag vilar, eller står, billigt talat, på tre trygga fötter. Därför att när jag tänker på min tro och jag tänker på den vissheten som jag bär i mitt hjärta att jag har evigt liv, den bygger för mig på tre viktiga saker. Det är tre saker som egentligen inte har så mycket med mig själv att göra, utan det har med andra saker. Därför att när jag har mött den här gamla kvinnan, 89 år, eller andra människor som funderar på sin frälsning, är jag frälst eller är jag inte frälst, håller min frälsning eller inte, så har jag märkt att det smyger sig in lite grann. Det som jag har gjort och presterat, räcker det? Har jag läst Bibeln tillräckligt mycket? Har jag bett tillräckligt mycket? Har jag vunnit några själar för Jesus tillräckligt många? Har jag skickat tillräckligt med ekonomiska medel? Har jag brytt mig? Och så vidare och så vidare. Så smyger sig alla de här grejerna in. Och du vet, när de smyger sig in och vi ska utvärdera, då kommer det inte att räcka för en enda en utav oss. Vi kommer alla att komma till korta om det bygger på det. Om mitt kristna liv står och faller på de bitarna. Men nu står det inte och faller på det. Och vet jag, är så otroligt glad för det. Det första som jag står på och som ger mig en visshet, det är Bibeln. Guds ord. Och vet du, det är så fantastiskt att när jag läser det här som är 58 år, så står det så här: detta skriver jag till dig, Rolle, för att du ska veta att du har evigt liv. Och så kommer mina barn som är i 30-årsåldern och så läser de: Sara, detta skriver jag till dig för att du ska veta att du har evigt liv. Och så kommer jag till Martin Luther. Detta skriver jag till dig, Martin Luther, för att du ska veta. Och så kommer jag till någon annan i historien som läser: detta skriver jag till dig. Förstår du? Det är någonting som ligger fast jämt och ständigt. 1988, då hände en stor grej. Vet du vad som hände då? Då gifte jag mig. Det var en av världshistoriens stora händelser det året. Ja, det stod i alla tidningar. Ja, i alla fall i två. Ja. Och det var tidningen Dagen. Och så var det Kristinehamns-Posten. Att jag hade gift mig. Och du vet, jag har varit gift nu då. Och det blir ju 34 år nu om jag räknar rätt till sommaren. Och nu är det så här, kära vänner, för er som inte är gifta än. Eller för er som inte har upplevt det. Men när man har varit gift i 34 år var det ju nu då. Ja. I 34 år. Nu kommer en hemlis. Ja, lova att inte säga det till någon. Under de här 34 åren så har det funnits en och annan mulen dag i äktenskapet. Jag vet att det var en chockupplevelse för er. Mm. Jag vet inte varför jag tittar på er. Men... jag tittar på er här nu. Ja.
Det har funnits en och annan dag som har smygit sig in där vi inte har tyckt exakt likadant, va? Och där den där liksom förälskelsekänslan som var liksom den första perioden, den var inte så där på topp varenda dag. Men det kan jag säga, jag har aldrig velat skiljas mig en enda gång under alla de här åren. Utan nej, det har byggt på så mycket mer än bara att känslan är på topp varenda dag. Va? Vet ni vad jag har gjort? Jag har åkt Vasaloppet. Är det någon som har åkt Vasaloppet här? En. Bra. Jag tycker ni, när Tommy fyller 65 år här så småningom här, så tycker ni ska ge honom en biljett till Vasaloppet. Ja. Jag tycker att det börjar liksom, han börjar bli framgångsrik, tycker jag. Ja. Du vet, jag bodde i Dorotea, det var min första församlingstjänst. Och en dag kom jag in på expeditionen och så mötte jag två herrar där, vet du. Och de har precis kommit hemifrån och åkt Vasaloppet. Och de är så stöddiga och dryga och säger, vi har åkt Vasaloppet. Det är för riktiga karar där, Olle. Och du vet, jag var så dum då, så då sa jag så här, nästa år ska jag åka otränad för att visa att det är sannoliken ingenting. Ja. Så jag fick ett par skidor utav en gammal äldstebroder i församlingen och ett par såna här skidskor. Och så skulle jag få åka, jag skulle få träna en mil för att få se att allting liksom bara funkar så där. Så min fru och jag, vi gav oss ut och skulle träna. Och hon var gravid, så vi kom 800 meter. Och sen orkade hon inte mer. Så det var all träning jag hade inför Vasaloppet. Och jag hade inte stått på skidor sedan jag var barn. Och mamma tog med mig ut på en skidtur med smörgås och choklad och apelsin i ryggsäcken. Ja, och nu var det bara 9 mil liksom framför sig. Mm. Och så kom ju året då när vi skulle åka, och vet du vad som hände? Vasaloppet ställdes in. Ja. Och du vet, ja, men det står i skriften så här att barn och dårar hjälper Gud. Ja. Så han hjälpte mig där i min dårskap. Så flyttade jag från Dorotea, så kom jag till Lindesberg. Kommer in på expeditionen idag och möter två herrar där, en sångledare och en kassör. De har precis kommit hem från att ha åkt Vasaloppet. Och så tittar de på mig och säger, det är för riktiga karar där, Olle. Och vet, jag hade inte lärt mig ett enda dugg. Nästa år ska jag åka otränad. Och det året ställdes Vasaloppet inte in. Så jag fick ta mig igenom dem där. När jag åkte 3 mil, vet du. Var så totalt slut. Jag hade ont överallt. Men tjurskallen i mig sa, du ska i mål. Ja. Så efter 10,5 timme så kommer jag liksom på upploppet i Mora. Och då har jag en utav mina starkaste andliga upplevelser i mitt liv. För när jag kommer på upploppet, ser liksom pärleporten där framför mig i fäderns spår för framtida segrar. Och vet du vad jag hör då? Lyssna. Då hör jag spikerns röst ropar ut. Och nu hälsar vi Roland Pettersson ifrån Lindesberg välkommen in i mål. Då började jag gråta. Då fick jag en andlig upplevelse. Att efter 90 kilometer eller 90 år här på jorden utav vandring, av färd, så kommer en dag att hälsa dig och mig välkommen. Och han känner ditt namn och han känner den plats där du har bott och verkat, och han kommer att hälsa dig välkommen. Och vet du, den upplevelsen vill jag inte vara utan för alla känslor i hela världen som jag hade under de här 90 kilometerna. För jag kan säga dig att det var många gånger under de 90 kilometerna som jag tänkte, nej, jag ger upp, jag gör någonting annat, varför är jag här? Och så vidare och så vidare. Känslorna bara åkte så här, hela denna sträcka. Men att få höra den rösten, nu hälsar vi Roland Pettersson välkommen in i mål. Och dessutom visste han att jag var ifrån Lindesberg. Mm.
Du vet, om jag skulle fundera på mitt äktenskap med Britt-Marie, om tanken skulle slå mig, är jag verkligen gift med Britt-Marie? Det känns ju inte så bra idag. Vet du, då finns ett dokument. Då finns ett vigselbevis där jag kan öppna och titta och där jag kan läsa Roland Pettersson gift med Britt-Marie Karlberg. Det står här. Ja, men det känns ju inte så idag. Det står här i alla fall. Är jag en kristen idag så finns det ett vigselbevis. Det finns ett dokument här som ligger år efter år som en trygghet. Vare sig jag känner mig kristen idag eller inte, så kan jag öppna detta och så kan jag läsa här att jag kan få ha visshet över att jag är ett Guds barn, att jag har ett evigt liv. Ty om du med din mun bekänner att Jesus Kristus är Herre och i ditt hjärta tror och bekänner, så är vi ett Guds barn, va? Ja. Och du vet, jag kan bekänna Jesus även om jag inte känner liksom att det är en änglakör som sjunger för mig varenda morgon jag vaknar. När jag som 18-åring blev frälst i ett tältmöte bestämde mig för: Gud, om du finns så ska du få en månad utav mitt liv. Och jag böjde knä i ett enkelt tältmöte på en böneplats där. Och en pastor kom och bad en bön för mig. Det var ingen änglakör. Det var inga känslor. Det var inga skratt. Det var inga gråt. Det var inga mirakler. Det var ingenting utav yttre manifestationer. Men vet att den sekunden, den minuten förvandlade totalt mitt liv. Totalt mitt liv. Så när jag reste mig upp där så var jag en helt ny skapelse. Och det räckte bara med en bön: Gud, om du finns så får du en månad. Och han har fått 40 år nu. Ja, 40 år, ja. Ja. Och får jag leva så ska han få resten också. Ja. En vetskap om ett ord som ligger fast som du och jag kan bygga på. Min frälsning bygger inte på om jag känner mig frälst när jag vaknar på morgonen eller går och lägger mig på kvällen. Den bygger på någonting så mycket bättre och säkrare, goda vänner. Den står på ett tryggt ben. Det andra benet, det är att den dagen när Britt-Marie och jag skulle gifta oss den 18 juni 1988. Leon Lindberg, har ni hört talas om honom? Han skulle vara vigselförrättare för oss. Och när vi står där så får ju han oss att säga ja till varandra. Och du vet, det är ju några saker man ska ha och tänka på innan man ska gifta sig. Man ska ha ett hindersprövningsintyg. Finns det några hinder för att Britt-Marie och jag skulle kunna bli ett? Finns det några hinder för att du ska bli ett Guds barn? Nej, vet du, alla de hindren är undanröjda. De har Jesus plockat bort för dig och mig. Det syndalock som liksom låg som ett lock mellan gemenskapen Gud och människa är borttaget i Jesus Kristus. Gud valde att bli människa för att komma till dig och mig och ta bort detta lock som skilde vår gemenskap åt. Så han har tagit bort alla hinder. Hindersprövningsintyget är klart för oss. Och så kommer den här dagen när vi ändå säger ja till varann. Och Gud, han har sagt ett evigt ja till dig. Han älskar dig med en evig kärlek. Jag vet inte om ni hörde talas om den här gamla tanten i Philadelphia, Stockholm. Hon hade varit på gudstjänst i Philadelphia, Stockholm. Och så satt de på tunnelbanan på väg hem därifrån. Och det var den mest skrynkliga tant som finns att trampa den här jorden. Hon hade rynkor överallt.
Och kanske inte, ja men hon har inte vunnit Miss Universum, kanske sådär, jag vet inte, men kanske inte. Och så kommer en ung kille in på tunnelbanan och börjar reta den här tanten. Och säger så här, och varför är du så glad som ser så ful ut? Ja, du förstår hur hemskt man kan vara ibland. Jo, säger hon, den här gamla tanten spricker upp i ett leende bland alla skrynklor och grejer och så här, förstår du? Jo, jag är nyförälskad, säger hon. Ja, nyförälskad, säger den där unge killen. Vem vill bli kär i dig? Jo, det ska jag säga dig. Det är en ung man som har friat till mig. Och vet du, det var han som friade först. Hon hade varit i Philadelphia och mött Jesus. Ja. Och han älskade henne först. Ja. Nyförälskad. Så när Britt-Marie och jag sa ja till varann, så ingick vi ett förbund med varann. Ett ömsesidigt. Gud har sitt ja till dig. Och du och jag, vi behöver öppna vår mun och bekänna vårt jag. Halleluja. Ja. Där säger vi vårt ja, va? Ja. Och så stadfäster han oss. För du vet, när jag och Britt-Marie stod där, vi har kunnat ha sagt ja 100 gånger till varann. Tager du Britt-Marie Karlberg? Ja, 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 ja. Tager du Roland Christer Pettersson? Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Så har vi ändå inte varit vigda. För det fattas en sak. Och det är att vigselförrättaren förklarar oss för äkta makar. Då är vi gifta och kan pussas. Inte innan. Nej. Då kan vi pussas. Ni har väl inte tjuvstartat någon här? Va? Så du vet, mitt äktenskap, min Guds relation bygger inte på vad jag har gjort. Det bygger på vad någon annan har gjort. Han har förklarat oss för äkta makar. Han har förklarat mig för ett Guds barn. Om du en dag kommer till himmelens port. Har jag 9 sekunder nu på mig? Va? Kan man få någon nådatid här eller? Va? Lägger på lite moms. Luckan öppnar snart här. Jag såg det var någon här som gjorde så här nu. Tyckte. Ja. Nu ska vi se om jag tappade tråden här i allt det där. Om du kommer till himmelens port en dag. Och jag vet inte om han heter Sankte Per, han som sköter insläppet där. Men Matteus, det 16:e kapitlet, talar ju om att Petrus har himmelrikets nycklar. Så det kanske är någon bild hämtat där, Sankte Per och Petrus, och vad vet jag. Ja. Och du och jag står där. Och så får vi frågan så här. Rolle, varför ska jag släppa in dig här? Vad ska vi svara då? Vad ska jag svara? Ja, det är ju lätt att det börjar liksom att man går tillbaka och deklarerar sitt liv och kollar vad innehåller mitt liv. Vad har jag för plus? Vad har jag för förtjänster? Och vad skulle jag kunna säga? Ja, jag har aldrig suttit i fängelse. Det har jag inte gjort. Jag har aldrig kört för... Nej, det kan jag ju inte säga. Aldrig kört för fort. Hur har jag gjort? Ja, men jag har skickat lite pengar till de fattiga eller kriget i Ukraina. Jag har ju bett Gud som haver barnen kär. Jag har ju varit med i en kör och sjungit i kyrkan. Eller har jag inte drivit ut demoner i ditt namn? Så vet alla de där grejerna handlar om vad jag har gjort. Och där jag tror att det kommer att öppna dörren för mig. Har jag bara varit snäll så räcker väl det. Men vi sjunger i sången. Han
har öppnat pärleporten så att jag kan komma in. Jag är helt beroende av Jesus Kristus den dagen. Och att han håller min hand och öppnar dörren för mig. Därför vet du, det är så skönt att med hela sin vikt luta sig tillbaka och veta. Det handlar inte om min mängd bibelläsning. Det handlar inte om min mängd böner. Det handlar inte om mina summor pengar till de fattiga. Det handlar inte om någonting som har med mig att göra. Det är bara frukter utav en gemenskap med Jesus och det han har gjort för dig och mig. Han har öppnat pärleporten så att du och jag kan komma in. Och det är en trygghet för mig. För jag kommer inte att kunna leva upp till en enda utav alla dessa måsten och bör. Det tredje som jag vilar på, det är den helige ande. Romarbrevet säger så här att anden vittnar med vår ande att vi är ett Guds barn. När jag gifte mig så hade vi, jag tror det var 116 gäster på bröllopet. Och du vet, jag skulle ju nu kunna ringa till Leon Lindberg och fråga så här. Men du Leon, hur är det? Är vi verkligen gifta? För han lever ju fortfarande, Leon. Och då skulle han kunna, du vet, det känns inte så idag. Du, hur var det? Sa Britt-Marie verkligen ja? Jag tycker hon är lite halvsur idag. Hon har inte lagat rotmos och fläsklägg åt mig på en hel månad nu. Sa hon verkligen ja? Ja, säger Leon. Jag hörde att ni sa ja. Ja, men jag vet, Leon, du hör ju dåligt. Va? Är det verkligen? Du vet, då finns det vittnen. Jag skulle kunna ringa en del av de här vittnen. Därför att de flesta är fortfarande i livet, som skriften säger om en del vittnen på Jesu tid, va? Och jag skulle kunna kolla, men du, sa vi verkligen ja? Hörde ni det? Ja, kan de intyga. Anden är ett vittne till att du och jag får vara ett Guds barn. Därför att han var med och gjorde det. Till sist. Första Mosebok talar om att du och jag är skapade till Guds avbild. Som människa. Gud är treenig. Då borde vi också vara treeniga. Det är vi. Ande, själ och kropp. Fader, son och ande. Hör du, det finns ett ord hos Gud och ett ord hos oss människor som är samma. Det är ande. När du blir en kristen så går det till på det sättet att helig ande, Guds ande, kommer och möter din ande. I en kärleksrelation. Och i den relationen, precis som när mamma och pappa träffades, så sker en befruktning. Och ett nytt liv växer fram. Du blir född på nytt. Du blir en ny skapelse. Och det är därför som vi kan ropa Abba, Fader, Pappa, Gud. Vi har fått en ny pappa. Min pappa bodde i Sundsvall. Han dog här i Sundsvall 57 år gammal. Han lämnade mig när jag föddes och mina fyra äldre syskon. En decembermånad så försvann han här. Tog en promenad. Och var sen spårlös borta i 7 månader. När sommaren kom var en orienterare som hittade honom i skogen. Då låg han över snöad hela vintern. Jag träffade honom 3 gånger. Sista gången var när han fyllde 50 år. Fjärde gången jag träffade honom, det var när jag var officiant på min egen pappas begravning. Och stod och skulle säga någonting om min pappa som jag inte kände. Som jag hade träffat 3 gånger i livet. Och min utgångstext för den begravningen var min Gud, varför har du övergett mig? Pappa, pappa, varför övergav du mig?
Men när jag blev ett Guds barn så fick jag en ny pappa. Som jag bildligt har fått suttit i knä på. Och fått känna ett helande i en trasig ungdomstid och uppväxt och en saknad. Wow, att jag kan få säga Abba pappa, Gud. Det är samma mirakel som sker med Maria, Jesu mor. Anden kommer över henne, befruktar henne och hon blir bärare av Jesus. Det är samma under för dig och mig. Anden kommer över oss, befruktar oss och vi blir bärare av Jesus. Så det är mitt sista ben. Anden vittnar med vår ande. Han var med. Det var han som gjorde miraklet. Han vittnar. Rolle, Rickard, Tommy, Stefan. Du är ett Guds barn. För 18 år sedan, det blir mitt sista här nu, så fick min mellandotter diabetes. Hon var 12 år. Vi blev inlagda på sjukhus, det blev väldigt akut det där. Vi hade ingen erfarenhet av det här med diabetes på något sätt. Hon mådde inte så bra och vi märkte som föräldrar att någonting är inte riktigt här som det brukar. Hon var ju livlig och glad och tyckte om och helt plötsligt orkade hon ingenting. Så fick vi beskedet då att hon har diabetes. Vi blev inlagda på Umeå lasarett. 2 veckor skulle vi vara där och dels att få ställa i ordning värdena i hennes kropp och så här och också då att lära henne att sköta sin diabetes med att ta sprutor. Värdera hur mycket mat är liksom värt, insulin och alla såna här grejer. Och jag skulle ju lära mig också. Jag kunde inte någonting av det här heller. Och vi ligger där, patientsjukhuset och så här. Och en kväll så går vi ut och går, jag och hon. Det finns en liten promenadstig där vid lasarettet och vi går där, pappa och dotter, 12 år. Vi håller varandras händer. Och så när vi går där så säger hon så här. Pappa, ja, kan du älska mig fast jag har fått den här sjukdomen? Och vet du, när hon sa de orden så var det som en kniv stacks in i mitt hjärta. Och jag tänkte, har jag gett de signalerna till mitt eget barn? Att hon är bara älskad om hon är fullt frisk. Och allting lyckas i hennes liv. Och jag la armen om henne och försökte så gott jag kunde säga, det ska du veta. Att din pappa älskar dig. Och din pappa är beredd att ge sitt liv för dig. Och det är evangelium, vänner. Han älskar dig och mig. Vare sig du och jag tycker att vi har lyckats, är friska eller det andra saker som finns i våra liv. Så lägger han sin arm om oss och säger, det ska du veta mitt barn. Jag är beredd att ge mitt liv för dig. Och han är inte bara beredd, han har gjort det. Och vet du, det är min trygghet. För där vilar jag på ordet. På vad han har gjort och på andens vittnesbörd. Det handlar inte så mycket om mig. Det handlar mer om honom. Och där har jag min trygghet. Vänner, med de här orden vill jag bara uppmuntra dig att du kan gå hem idag om du bekänner Jesus som Herre i ditt hjärta. Sätt din tillit till bibelordet. Börja läsa om Jesus om du är en ovan bibelläsare. Säg, Gud, jag vill ha dig som pappa,
så kommer undret att ske i ditt liv. Anden befruktar ditt inre. Och du kan få känna, jag vet att jag är ett Guds barn. Och att jag ska ärva det eviga livet. Som barn ärver man. Amen. Jesus, jag vill tacka dig. Jag vill tacka dig för den här stunden vi får ha tillsammans här, Jesus. Tack för mina vänner här i kyrkan. Jesus, tack att du känner oss varenda en. Du vet hur långt vi har kommit på vår vandring, inte bara med antal år, utan också med vår vandring i gemenskap med dig. Om vi har startat, om vi har kommit långt eller ännu inte startat. Så du finns vid vår sida och du vill leda oss ett steg vidare på vår vandring. Och jag tackar dig Jesus att om det är någon idag som känner och jag skulle vilja starta den här vandringen. Så bara tacka dig för att detta är frälsningens dag. Tack att detta är möjligheternas dag att få säga ja till dig Jesus. Du har sagt ja till alla människor här idag. Både i kyrkan och de som lyssnar på annat sätt Jesus. Du har sagt ja, ditt eviga ja till oss. Tack att vi också kan få säga vårt ja och få uttrycka dig i en glädje i vårt halleluja. Tacka dig för det Jesus och tack att du gör undret. Och tack att vi med hela vår vikt kan få luta oss tillbaka. Inte för att rulla tummarna och inte göra någonting utan i vår förvissning om att jag är ett Guds barn så är det du som har gjort det. Och jag vilar med hela min tyngd i den tryggheten att det håller, att det bär. Jag prisar dig för det i Jesu namn. Amen. Amen. Vi lägger våra liv i dina trygga händer. Din trofasthet kan vi på. Du leder våra steg, din omsorg är beständig, din kärlek kommer alltid bestå. Även om vi inte ser vägen, så kan vi tro och hoppas på dig. Som du har sagt, allt som du har lovat kommer att ske.
Gott att fira gudstjänst tillsammans. Herren är här. Rickard heter jag. Jobbar inom Pings nationellt. Har hälsningar från Daniel Alm till er. Och jag har varit gott att få vara med och rolla på en turné här uppe i norr. I framtidsbilden för Pingst, som är vårt Pingst, så är det att vi har en längtan efter att få vara kända för vår genuina kärlek till Jesus och människor. Ha en tydlig, respekterad röst i samhället. Och vara en rörelse som aldrig slutar att växa. Finns någonting där? Och att liksom slå an en ton från himlen in i den här världen. Speciellt i den tiden som är nu. Det drar och sliter åt alla håll. Människor är oroliga. Man funderar på vad händer näst. Behöver Gud en församling, sitt folk, ekklesia. Kalla det ut ur den här världen. Vi är inte bättre än några andra, men vi är annorlunda. Hans ande bor ibland sitt folk. Gud har sagt, jag ska bo mitt ibland dem. Vara deras Gud, de är mitt folk. Och det Rolle har predikat här, det slår an en ton, och jag vill bara ta vidare i 2 minuter och sen ska vi be tillsammans. Jag skulle kunna prata om vad vi i Pingst gör just nu, men det görs en hel del. Jag nöjer mig med att säga så. Och vi är alla en del av det. Men när Maria står vid graven när Jesus har blivit korsfäst och begravd, så kommer hon ju dit på morgonen. Maria som har följt Jesus, hon har hört honom undervisa. Hon har sett honom göra under. Hon har lyssnat till honom. Och då står hon där vid graven och så vänder hon sig om och ser Jesus, men hon känner inte igen honom, utan Bibeln säger att hon tror att det är trädgårdsmästaren. Du har alltså vandrat med Jesus, du har lyssnat på hans predikningar, du har varit nära honom, men när du står framför honom så ser du inte att det är han, utan du tror att det är en trädgårdsmästare. Och så börjar Maria prata med Jesus. Och så säger hon, vet du vad man har lagt min herre? Och då säger Jesus, Maria. Och när hon hör det, då är det som att rullgardinen går upp. Och då ropar hon ut, säger Bibeln, min herre och min Gud. Jag tänker så här, jag är uppvuxen i Pingst. Jag blev frälst när jag var 7 år. Mina föräldrar var nyckelspelare, skulle jag ändå säga, i Pingstförsamlingen i Landskrona tillsammans med många andra. Våra semestrar i princip fick böja sig för hur det såg ut i predikoturerna. Jag har vuxit upp i en Pingstförsamling, var del av en Pingströrelse. Jag blir 52 i augusti och jag vet att du är helt förundrad när du ser mig, för det tror du inte. Jag blir 52. Jag har varit pastor. Jag är inne på mitt 32 år inom kyrka och församlingsliv. Men en sak har jag förstått. Att varje dag så behöver det finnas en ny fräsch uppenbarelse om att Jesus inte är trädgårdsmästaren, utan att han är den levande Gudens son. Att Jesus inte får bli rutin. Att Jesus inte får bli, ja just det, ja, det är söndag. Nej, men då går vi väl till kyrkan. Ja just det, där är korset. Ja. Ja. Och så sjunger vi då, vi har en segersång. Ja. Utan att det får vara när vi det där. Och jag tänker till dig som har varit med ett tag. Likaväl till dig som är ny. Risken är att vi ibland hamnar där vid Maria.
och står vid sidan om henne. Och vi ser Jesus, men vi förstår inte riktigt att han är den han är. Det livet kanske har blivit lite rutin. Och jag upplever som att den helige ande den här förmiddagen vill säga till oss. Jag vill låta den här söndagen bli en dag av uppenbarelse. Där du igen bara ska ropa ut. Du är den levande Gudens son. Du är min Herre och du är min Gud. Uppenbarelsen av vem han är. Uppenbarelsen av vad han har gjort. Uppenbarelsen om att korset är tomt. Graven är tom. Han lever idag. Han utgjuter helig ande den här söndagen. Och i honom är du en ny skapelse. Det gamla är förbi. Någonting nytt har kommit. Du lever inte under förbannelsen. Du lever i välsignelsen. Genom hans sår är du helad. Du är ny. Och med den hållningen kan vi gå in i en ny vecka. Rakryggade pingstvänner som betjänar den här världen ger som gåva vad vi har fått som gåva. Stå upp, säger Bibeln. Var ljus, för Herrens härlighet har gått upp över dig. Så under en minut nu, eller två, med dina egna ord, högt eller tyst, i tungor eller på svenska eller norrländska, så ber vi. Helige ande, vi ber om uppenbarelse. Vi ber om uppenbarelse. Herre, vi tackar dig att du är här ibland ditt folk och du tronar för att du är Gud. Du är gudarnas Gud, du är herrarnas Herre. Ditt namn, det är ett mäktigt namn. Du är alltings början, du är alltings slut och du upprätthåller allt med makten i ditt ord. Och du har liv att ge. Halleluja. Kibarashi barakedia barakedios. Och jag tackar att vi får ställa oss där med Maria idag. Och bara få våra ögon öppnade igen den här söndagen. Att du får vara klar och tydlig för oss, Herre. Att när vi går in i en ny vecka, då är du alfa och omega. Du är Herren vårt baner. Du är Herren vår läkare. Du är Herren vår frid. Herren vår rättfärdighet. Herren vår helighet. Herren vårt beskydd. Halleluja. Jag ber för den idag, Herre, som på ett speciellt sätt behöver kanske glädje i den heliga ande. Halleluja, tack att du döper i heliga ande igen. Tack att du bara reser den svag upp. Tack att du bekräftar den som är i tvivel. Tack att du utgjuter ande över var och en just nu i Jesu namn. Och att vi får gå in i en ny vecka i Sundsvall eller var vi än befinner oss. Och så får vi ge som gåva vad vi har fått som gåva. Halleluja. Tack Jesus. Allt som du har sagt, allt som du har lovat, ska vi stå upp tillsammans. Att ske förr eller senare, allt som är bestämt, det som står skrivet kommer att ske förr eller senare. Allt som du har sagt, allt som du har lovat, kommer att ske förr eller senare. Allt som är bestämt, det som står skrivet, Jesus, prisa dig, Herre. Prisa dig.
innan jag går ner så vill jag bara också, du som har varit med om någon idrottsolycka, någonting i din kropp har gått sönder på grund av att du har varit med i någon idrottslig aktivitet. Och idag bär du på smärta i din kropp som ett resultat av att någonting hände när du utövade den här aktiviteten. Jesaja 53. Våra smärtor tog han på sig. Genom hans sår är vi helade. Om du vill, känner igen dig, räck din hand, ska vi be i Jesu namn. Gud välsigne dig. Är någon mer? Gud välsigne dig, Gud välsigne dig. Helande kraft från Jesus flödar den här förmiddagen. Så här jag talar till den sjukdomen, den åkomman, vad än den är. Vik undan i namnet Jesus. Vi talar liv, vi talar hälsa. Vi åberopar ditt namn Jesus. Stort och mäktigt är ditt namn. I Jesu namn. Vi tackar dig för hälsa och liv. I Jesu namn. Amen. Vi sjunger tillsammans. Du är den högste. Du är den högste över hela jorden. Ditt namn är upphöjt över all andra. Du är den upphöjer dig. För vi upphöjer dig. Vi upphöjer dig. Vi upphöjer dig. Du vår Gud, vi upphöjer. Amen. Vi ska ta upp en liten kollekt. Och medans vi tar upp den här kollekten så kommer vi spela lite till. Så tar vi upp en kollekt och sen så ska vi få kika lite på vad jag med några ungdomsledare och ungdomar var iväg på för 2 veckor sedan. Vi kommer få rikta våra ögon mot bildskärmen då och kika lite på lite minnen från sportlovslägret.
Men vi tar upp en kollekt först. Ja, och som sagt så ska vi få kolla på en video från det här sportlovsläget som vi var iväg på. Men först lite bakgrund. Och det var ju att ja, men vi är ju ett ganska stort gäng nu med ungdomar som brukar ses varannan fredag på Youth. Och jag tillsammans med 5 andra ungdomsledare plus lite kökspersonal åkte upp till Åre för att ha en vecka tillsammans med massa ungdomar. Så totalt sett så var vi 40 stycken som åkte på det här. Och ja, sammanfattningsvis så var det verkligen gemenskap fick genomsyra hela den här veckan. Och alla kände sig som verkligen fick knyta starkare band och starkare relationer till varandra. Men som sagt, nu har vi en liten video som jag har satt ihop från lägret som jag tänker att vi ska få kika på. Så får ni se lite hur vi hade det och komma in lite i stämning för sportlovsläger.
Ja, sportlovsläger alltså. Jag hoppas, ja, vi har gjort er avundsjuka på allting. Ja, alltså, aldrig under de år som jag har varit med på lägret som deltagare har vi haft så här fantastiskt väder. Vi hade ju 2 skiddagar med strålande sol och vindstilla. Och det är väl ganska ovanligt för Åre i allmänhet också. Så det var helt fantastiska dagar. Och vill man njuta av den där videon fler gånger så kommer vi lägga ut den på våran Instagram, Youth Sundsvall, ikväll. Så in där och kika hjärnet. Ni kan kolla på den hur många gånger som helst då. Men lite pålysningar nu då av vad som händer framöver. Vi har ju som alltid varje vardag mellan 11 och 15 här ute i foajén har vi ett café. Så man kan komma, köpa lite fika, snacka med de som står och säljer fika. Det brukar vara härliga människor. Och sen nu i eftermiddag klockan 16:30, eller ja, mer exakt 16:31, så har vi en gudstjänst som är inriktad på lovsång och vittnesbörd och bön och gemenskap. Så det blir första 16:31-gudstjänsten för den här våren. Och sen kommer det vara 2 till efter den här tillfället också. Men ikväll alltså klockan 16:31 så kan man komma hit igen på gudstjänst. Så ni är hjärtligt välkomna till det. Och sen varje tisdag har vi börjat med något nytt mellan 19:30 och 20:30. Och då sitter vi här uppe i foajén och ber. Och vi har haft inriktning nu med bön för Ukraina. Så mellan 19:30 och 20:30. 19:30 till 20:30. Bra Tommy. 19:30 till 20:30. Så ni är hjärtligt välkomna om ni vill be. Det brukar vara ett litet gäng som sitter och ber tillsammans. Så det är trevligt. Och sen varje onsdag klockan 12:00 så finns det trappa ner här ute också i foajén. Så har man en liten stressig arbetsdag så kan man komma och sätta sig på en stilla stund och bara slappna av lite. Så 12:00 varje onsdag. Och sen har vi på kvällarna på onsdag och onsdagar i Brokyrkan mellan 19:00 och 20:00 så har vi onsdagsbön i Brokyrkan. Och sen gemenskapsträff på torsdag klockan 14 i församlingsvåningen. Sen har vi ju på fredag klockan 1 är det Bernt Wikman som håller i lite gubbhylla här ute i foajén också. Så då, om man är gubbe och gillar att snacka, så kom och snacka då. Och sen nästa söndag är det gudstjänst här igen klockan 11:00 med nattvard. Ja, så det var väl det helt enkelt. Vi ska avsluta gudstjänsten där. Och jag vill tacka alla så hjärtligt. Ni som kom och till er som kollade hemifrån. Jag som har lett mötet heter Simon Svensson. Och ja, Gud välsigne er. Så avslutar vi där. Och då ska Tommy få komma upp och säga någonting. Jag tar här. Det är så här att som jag tror många har sett och följt.